Hej Fredrik, jag kommer från Norge. Jag tänkte intervjua dig. Är du min svenska göteborgare? Ja, jag är från Göteborg. Känner du Ingmar Johansson, boxaren? Känner du honom? Inte personligen, men jag har sprungit bredvid honom. Ja, det är alltså. Med maraton. Ja, i Liseberg. Där om ett lopp en gång. Så... Ja, men han sprang ju maraton i Ingo. Ja, han sprang även ett lopp på Liseberg. Alltså nu, vad mycket. Ja. Hur långt sprang han då? Sprang du förbi han? Nej, han knuffade faktiskt med åt sidan. Va? Johan? Sprang förbi. Vad gjorde du då? Han knuffade mig så här åt sidan. Vad sa du till honom? Vad sa du till honom? Nej, jag har ingenting. Han var ju Ingmar Johansson. Det var dåligt. Det var dåligt sagt. Knuffade mig. Inget. Att du kunde ta skamsån att du kunde banka så ingenting. Vad jobbar du med? Jag jobbar med containers. Container? Ja, sjöfartscontainers. Oj, vad stor en största du har? Container, största. Ursäkta vad? Hur många kilo? Hur många ton tar den största containern? Du kan nästan 28-29 ton i en container. Oj, så mycket. Ja. Vad finns på kommer containern på? Vad fraktar du henne? Vilket land till? De tillverkas. Nej, men vilken transport är det du kör? Ja, men att jag är här i Arvika beror ju på att jag säljer mycket containers. Du säljer containers? Ja, och till Thomas som var här förut. Ja, det säljer containers. Så det är därför jag är här. Vad kostar en container? Hur ska du köpa en? Ja, det beror ju på hur stor den ska vara och hur gammal den ska vara. Den gammal storen? En gammal en. Så, ja, en största du har. 15 000 kronor kanske. Hur många kvadrat är den på? Den är på 20 fotare, är på 30 kubik. Ja, du känner inte i hamnen här, i hamnen? Va? Det är i hamnen, båthamnen här. Nej, inte den hamnen, nej. Nej, men alltså i hamnen, vi kunde ha haft en sån gammal container i hamnen. Vi kunde ha haft den till ungdomen i hamnen. Ja, alltså... Det finns inga gränser för vad man kan använda en container. Nej, men hvis det är en optimist så kan ni bo i där. Kan ni slå så mycket ni vill ännu? Ja, i övriga världen så bor det väldigt vanligt att man bor i container. Ja, I Sverige så är det inte möjligt ännu, därför att byggnormen är lite för hård. Nej, men det startar en café i hamnen och för ungdomen i container. Ja, det... Så kan ni slå så mycket ni vill, det kan ni inte förstöra. Nej. Vad kan en god idé? Jag ska be kommunen köpa en container. Ja, jag kan köpa 5. Ja, vad kostar det 5 då? Ja, det är jättebilligt med container. Ja, vad kostar 5 container? Ja, 5 container kostar ju då 5 gånger 15 000. Ja, kan du skaffa det i så fall? Ja, jag kan skaffa 100 om ni vill ha det. Okej, men vem ska vi kontakta då? Du kan kontakta mig, Fredrik. Jag var med. Fredrik Knivlik, Lundby Container Service i Göteborg. Okej, men det ska jag lägga fram på kommunen. Där finns det oändliga möjligheter. Ja, det är fan 50 var billigt. Men det bara att parkera den vart du vill, den kan flyttas på. Nej, det var ingen bygglov för en sån. Nej, men nej, visst fan. Det kommer att vara ett projekt, alltså. Det ska vi testa. Ja. Vad gör du här i stan nu? Jag träffar Thomas Broström som är en av våra större kunder. Ja, just det. Han förser större delen av Värmland med containers. Ja, jag förstår det. Och vi förser honom då. Så att, därför han med behjälplig med det här. Ja, han är en bra kille. Ja, det förstår jag. Han trodde jag skulle tala svenska, du inte fattar vad jag säger, men du förstår ju allt jag säger. Du fattar ju allt jag säger. Nu pratar du lite för fort igen. Jag säger, du fattar precis allt som jag sa. Nej, inte det sista förstår jag. Talar du svenska? Ja. Förstår du inte vad jag säger? Nu när du talar långsamt. Som Ola Palme sa till mig, Samson, jag fattar inte vad du sa. Så sa jag till Ola, du fattar visst du vill. Har du träffat Ola Palme? Vet du vad han sa till mig? Jag har problem med min son. Alltså... Han måste betala skatt för Morten på havet och gymnasiet. Så skrev jag till honom. Hur sån ska det göra? Sen fick jag tack, han slapp skatten. Det var jag som fick det. Har du träffat Olof Palme? Ja, jag träffade honom. Min farmor är en av Olof Palmes bästa vänner. Okej. Han hade problem med sin son. Morten hade gått på gymnasiet på Harvest i Amerika. Så Palme betalade skatt för det. Och det ville han inte fixa det, så han slapp att betala skatt. Jag gick en brev. Jag fick brev hem till mig. Då tackar han. Det är nästa gång han är samman. Ja, jag tror det. Det låter rimligt. Ja, jag fick brev hem och fick bevilla någon. Ola Palme. Jag ville aldrig tro att jag fick det hemma. Men nu pratar du väldigt fort igen. Som statsminister säger att jag är inte Palme, men det är Samson. Tack så mycket för intervjun. Tack så mycket. Tack för containerkongen. Ja, varsågod. Containerkongen. Ja, vi kommer tillbaka. Och Thomas har vi... Han vill inte filmas. Han är min manager. Han har en liten snabbtitt på Thomas. Nej, jag måste visa.
2600 filmer, jeg kan jo lente hele vejen. Jeg tar jeg, du vil du med, altså. Ja, da ser du. Da snakker jeg med han. Nei, ok. Vi er fint i, Thomas. Ok, takk for at du, takk. Takk så mye.